vi har varit lite taskiga mot ungen och ramlade i backen där lite grann. Alltså. Lite grann. Och jag tror vi ligger kanske på lite minus på den här lilla listan. Så nu är det bara att vrida upp kärleksvolymen till 20 liksom. Ja, eftersom jag är husmor igen så är det jag som får stå för det kulinära arbetet här. Ge en lite extra kärlek så vi kanske kan vinna. Hon får ligga och sova. Och då kan vi göra den här fina ställningen. Nej, vad har jag gjort? Förlåt. Vad har du gjort? Förlåt. Jag klarar inte av, jag klarar inte mer alltså. Det är jobbigt att vara förälder alltså. Ska jag duka alltså? Jag håller på för fan svimmar. Jag orkar inte. Jag säger det. Vi tar den. Stoppa in den här. Så, tyst! Det blir ett problem om det ska vara ett riktigt barn man stoppar in i skafferiet. Då måste den kunna ta sig ut själv liksom. Och det är ändå, jag tror det är bra i uppfostringen att man ska få anta stora utmaningar i livet. Liksom.